vi måste höja skatterna för vår gemensamma välfärd. Inga jävla invandrare får komma in. Ankdammen. Hej och välkomna till Ankdammen med mig, Niklas och Kalle. Idag ska vi prata om hur bra den, eller hur inte bra, hur obra den statliga polisen är. Och det är en anledning till varför vi förespråkar privat polis. Till skillnad från gemene man så menar vi ankor att det finns inget berättigat i att ta pengar från folk, beskatta människor för att bekosta en gemensam säkerhetstjänst. Det vill säga att staten ska upprätthålla en poliskår. Vi tycker ju att sådana tjänster, det är ingenting som man kan tvinga andra människor att bekosta till, utan det ska skötas helt frivilligt. Och det innebär ju då att det ska skötas privat rent praktiskt, eller att man har någon annan tjänst. Men oftast är det att vi står för en privat polis. Ja, och varför vi är emot det här är rent filosofiskt, men man kan även se, om man kollar på vad den svenska statliga polisen håller på med, så borde även gemene man bli upprörd över att det är så här. Det finns många, så att säga, vad ska vi säga, effektivitetsskäl till att vi är för en privatisering av polisen. Och och man behöver inte vara ett geni för, om man kollar datan, att det finns, och ser att det finns mycket, mycket, mycket mer att önska av en poliskår. Och vi kan ju börja då med hur, om vi bara kikar på Sverige lite i början här, hur ineffektiv den svenska polisen är. Många i samhället har ju idén, eller de har inte nödvändigtvis idén. Nej. Men de säger ibland när man kommer så här och säger att vi borde privatisera polisen. Men vem ska, hur ska det... Ja, men alltså, en bemötning som jag har fått, det är att när man väl börjar argumentera mot någon och säger att jag vill privatisera, eller jag tycker att polisen borde privatiseras, då kommer de i försvarställning och måste säga då att ja, men polisen sköter ändå, de är väldigt viktiga, de upprätthåller lag och ordning. Det är därför man ska börja med att, kanske innan man säger att man vill privatisera polisen, prata, få på gemensam grund att polisen är dålig idag. Ja, ta upp det. Och det är ju sånt som alla borde kunna vara överens om. Och det är det vi ska göra i det här avsnittet. Ja. Att ingen borde kunna säga att polisen är så himla bra. Och vi kan börja med hur bra polisen är på att uppklara brott. Och då kan man ju börja med att alla brott som begås blir ju inte anmälda till polisen. Kanske inte ens upptäckta. Skitsamma, eller anmälda. Nej, alltså, men alltså, om du blir misshandlad så vet du om det. Ja, det är sant. Ja. Och oftast om du blir bestulen så vet du om det. Och det verkar som att alla brott som begås, de blir ju inte anmälda till polisen. Så därför så finns det ju en, ska vi säga, ett mörkerområde här, som man vet inte hur många brott som begås. Men av alla brott som begås så är det bara en liten andel som lös på något praktiskt sätt. Men det är ju att polisens egna statistik över uppklaringen är kanske inte att lita på. Nej, så om man skulle, de flesta tänker så här på att det som mäter på hur bra polisen är på att lösa brott, det är vad som kallas för uppklaringsprocenten. Men den statistiken är vilseledande, helt och hållet vilseledande. Och det är för att vad som menas med att ett brott är uppklarat, det är inte att någon har blivit dömd för det, eller att att det är en skott i domstol. Ja, utan alltså det är att ett brott som polisen har hand om, de kan vara ouppklarade eller så kan de vara uppklarade. Och att ett brott är uppklarat, det innebär att det antingen är personuppklarat eller att det är tekniskt uppklarat. Och ett brott som är tekniskt uppklarat, det innebär, nu tar jag från Wikipedia, det innebär att exempelvis att en förundersökning har lagts ner eller att den inte har påbörjats med beslutsgrunden att den anmälda gärningen ej bedöms vara ett brott, att brott ej kan styrkas, att den misstänkta är minderårig eller att brottets preskriptionstid löpt ut. Så det här tas med sig
uppklaringsprocenten. Alltså det, man vill ju ha uppklaringsprocenten ska ju vara hur många alltså uppklarade fall genom antal brott. Och så, om de säger att det inte ens är ett brott, så ska inte de här räknas med. Nej. Så om polisen får in 500 000 anmälningar om att jag ringer och säger att Niklas, han kommer att titta på mig, han ser ut att vilja slå mig eller någonting, ja. Och så säger de att du, ja, nu har vi en anmälning här, men du, det här är inget brott. Så kommer det leda till att de sen ser att få 99% uppklarat. Ja. Och då är det ett väldigt stort problem, för den tekniska uppklaringen utgör en väldigt stor del av uppklaringsprocenten. Så den totala uppklaringsprocenten ligger på ungefär 40% idag. Och det säger ingenting, för den tekniska uppklaringen är hälften av det. Så enligt Brå så är person, ja just det, förklara vad person, ja, just det, uppklaring är. Så den andra uppklaringen det är när ett brott är personuppklarat. Och det innebär att åklagaren tar ett beslut i åtalsfrågan för en misstänkt person. Det innebär att ett beslut om att väcka åtal utfärdats, strafföreläggande eller meddelas åtalsunderlåtelse. Så att de har hittat en misstänkt, men det behöver inte leda till att personen döms, han kan frias. Just det. Så även här, även personuppklaring innebär inte att någon har dömts för brottet. Mm. Det innebär som du sa att någon är misstänkt. Och idag, för 2010, så var 18% personuppklaringsprocenten var 18%. Mm. Och mycket lägre än de 40% som folk citerar då, för att som är uppklaringsprocenten. Mm. Och DN gjorde en artikel om det här. De gjorde ett stickprov, ska man säga. De följde polisen, var i Stockholm en dag. Och sen så kollade de upp ett år senare hur många av de brotten som kom in under den dagen, hur många har lösts. Mm. Och löst sig då att en person har dömt. Ja. Och det var 5%. Mm. Och det är ju bara ett stickprov, det kan ju varit en dålig dag. Men det säger i alla fall att de fick inte 30%, eller? Nej, alltså, 30% är alldeles för högt. 18% är alldeles för högt. Ja. För 18%, det säger inte att någon har blivit dömd. Och förresten, 18% den har legat rätt så stabil de senaste 10 åren enligt Brå. Det har gått upp, det har gått ner mest, det har legat på 16% ett litet tag. Men det ligger där omkring. Så det har blivit sämre här. Mm. Eller vad säger jag? Det är dåligt. Ja, det är dåligt. Men man ska tillägga här också att DN har även skrivit om att polisen kostar mer och mer. Mm. För varje år som går så höjs budgeten för polisen. Men ingenting händer. Och det är konstigt, för Brå säger på ett annat ställe att skälet till att uppklaringsprocenten har sjunkit på lång sikt, det är för att polisen får mindre resurser. Och det är konstigt när DN i alla fall säger helt tvärtom. Nej, men det är inte konstigt. Nej, inte konstigt, men men det här är samma sak som att som i skolor också, att kostar mer och mer. Ja, men man får mycket bättre resultat och det är ingen större skillnad i skolors resultat beroende på hur mycket pengar de får. Nej, men de är ju resursmaximerade. Nu kanske min mamma lyssnar på det här, men hon jobbar inom offentlig sektor, och när slutet på terminen så blir det, om det finns pengar kvar, så är det tårta och grejer och det ska spenderas. Det ska spenderas helt enkelt. För att om man visar för kommunledningen att man inte har använt alla pengar, då visar man ju att man inte behöver alla pengar. Exakt. Så alla myndigheter är kostnadsmaximerade.